med mig. Det är den här videon som jag bara bakar själv. Idag ska vi baka choklad muffinsar och kipprum muffinsar. Vi ska göra en prank idag. 20 grader ska den här vara. 200 menar jag. Och sen ska vi snart baka. Så nu ska vi ta fram margarin. Vi ska ha 2 stycken ägg. Så jag kan knäcka dem själv. För det är jag som bakar. Det är jag som filmar med. Så hejdå! Vi ses senare! Vi ska ha 2 ägg. Nu tar vi fram dem. Kolla, det står nog på dem. Det är låsa. Nu ska vi ha socker. Wow! Fel! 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 Rätt! Nu ska vi ha vetemjöl. Jag tror det. Vi ska ha vetemjöl. Vi ska ha vetemjöl. Det här är vetemjöl. Det här är vetemjöl som vi ska ha i. Det lägger vi på bänken. Det här är socker. Vaniljsocker är det här. En är lite i och en är mycket i. En är full med det. För jag ser det en lapp här. Och här är inte lapp. Vi ska ha kaka och mjölk. Det är bara 2 gränser kvar. Mjölk. Kakor. Nu är allt här. Ser ni hur mycket? Ja. Mjölk, kakor. Mjöl eller något och mjöl. Ja, en socker, sen mjöl eller något. Sen här är mjöl eller något. Sen det här också med strösocker. Eller vad det heter. Det vi ska ha. Vi ska ha en kastrull och lägga smöret i. Så här kommer smöret. Tack. Okej, vi ska blanda och sen ska vi ha den här på nian. Fel. Så. Vänta, det ska vara där. Tillägga mig nu. Jag tar en låsa. Den brukar vi alltid ha. Nu ska vi knäcka ägg. Ska vi knäcka ägget här. Nu ska vi knäcka det andra ägget. Så. Nu var det klart. Inget skal eller? Nej, inget skal. Vad bra. Det brukar vara lite kladdigt när man knäcker ägg. Det är därför jag tvättar händerna. Nu ska jag ta hela, bara 2 skedar socker, bara platt. Vänta, oj. Gör inget, jag kan torka det sen. Men nu ska jag ta 2 platta socker. Så. Vi nog blanda. Det tror jag. Den är ganska tung, men... Håll i skålen. Nu ska det vara poröst. Det här är
jag blanda. Nu ska vi veta ha i mjöl. Två skedar bakpulver. Vi ska ha två skedar bakpulver. Två skedar bakpulver. Nej, två teskedar. Två teskedar ska vi ha i den där. Två teskedar bakpulver ska vi ha. Bravo! Så här öppnar man. Så, man öppnar och håller i här. Och sen tar man. Två hela. Som jag trodde. Jag har gjort allting själv. Men jag hoppas det blir bra med smöret. Margarinsmöret. Så vi får väl se. Nu ska vi lyfta igen. Nu ska vi ha i mjölk. Nu viker jag på mig. Jag måste byta kläder. Det är bara att vika upp tröjan och fortsätta. Så. Det är milt. Nu är grunden färdig. Nu ska vi ha i lite kakor. Så perfekt. Kolla hur det blev. Vad fint, va? Det ska bli gott att äta det här. Två matskedar kakor ska vi ha. Det blir bra. Oj, vad mycket. Ska vi köra igång. Jag tror vi ska vispa nu. Ja, jag hade rätt. Nu ska jag provsmaka. Vi ska ha torrformar. Sen ska vi göra ett prank till Leon, min stora bror. Bruna. Sen... snart till en special muffins, prank muffins. Den är äcklig. Den ska bara jag smaka. Och han får ingen mer. Bara alla andra får choklad. Vi kommer behöva himla massa senap och salt. För det här ska bli roligt att göra ett prank. Jag har aldrig gjort det. Jag vet inte hur man gör ett prank. Nu ska vi ha lite senap. Oj, det ser gott ut. Men inte, det luktar inte så gott. Det
det ser ut som en vanlig muffinsim. Det här är den, eller jag. 5 minuter och sen 15 minuter och sen är det där färdigt. Så nu ska jag säga om det börjar lukta muffins. Jag tror de snart är klara. Ja, de är snart klara ser det ut som. Vilken är Leons? Är det den där? Jag kommer inte få... Kan du säga sen? Den är Leons. Ska vi hälla på lite strussel? Oj! Så! Det var väl bra. Ska vi få ge recension på dina muffinsar? Okej. Vad tyckte ni? Jag tyckte det var gott. Linnea! Båda muffinsar är bakade med det vanliga receptet. Hon hade i lite senap och salt i din som är så här krydda. Vi gjorde ett prank på dig. High five. Det är bra det. Hej, ses i en annan video. Glöm inte att tumma upp den här videon. Hej då!